Hej och välkomna till en ny video med oss, Agneta och Marco, Freedom Living. Ja, hej! Idag ska vi bestämma oss att besöka Trittenheim och dess faciliteter och lite vinprovning och sånt. Trittenheims ställplats ligger väldigt bra till här alltså. Och det är skugga på de flesta platserna här och väldigt nära centrum är det. Det är bara några hundra meter så är man på i city så att säga. Sen ska vi även besöka i dagens video en weingut vid namn Jochen Clemens. Han bor i en villa i Wintrich, en bit från Trittenheim. Och han har ställplats på tomten där. Han har gjort en ställplats, en jättefin ställplats då va. Och där var vi faktiskt några dagar för det var så mycket man fick se och mycket trevligt värdpar. Det är nästan som att man kände dem redan nu när man varit där några dagar vet du. Det, alltså, det var en riktig studieresa var det. Så att häng med! Häng med! Ja, nu närmar vi oss Trittenheim här. 800 meter kvar till ställplatsen. Och se om det är lika lite folk här som var på förra stället. Vi åkte förbi massor med campingar på vägen också. Men det var ju inte ens halvfyllt. Efter 700 meter. Efter kyrkan här ska vi gå ner, tror jag. Kommer ni här? Åh, herregud. Det blir väldigt tajt då. Ah, visa mig den här vägen. Här framme i det, eller vad? Sätt det där som vi kan rasta katten. Nu var vi parkerat i Trittenheim. Och här ser det ut att vara gott om plats också. Det är 10-12 bilar på den här ställplatsen. Och det finns säkert plats för flera hundra här. Jag kan filma här tills hur det ser ut. Så ser det ut i hållet, helt tomt. Och inte speciellt mycket här heller på den asfalt eller den här hårda ytan. Ja, vi stannar i alla fall en natt till att börja med. Så vi ser om vi har stannat längre. Det beror på om vi har något att göra i byn. Ja, det var en som åkte här precis och då tog vi strandtomt igen då. Här har vi det bra. Egen gräsmatta och allt. Man kan inte komma mycket närmare vattnet. Jo, om man sitter i vattnet givetvis. På en båt. Bitburger. De är goda. Strawberry. Strawberry lime, ja. Väldigt frisk smak i den. 4,5. Lagom. Jag köpte 72 burkar Bitburger. 3 lock. Det blir va? 24 gånger 3. 72. Mm. Då ska vi räcka denna resan så blir säkert något lock kvar också. Elegant lady. Här, det var en båt jag filmade på Meringe. Nu är det här. Ja, men det var ett långt värre åkt. Ja, vi åkte 16 kilometer och nu har jag också åkt 16. Jajamensan, det är samma båt är det. Undrar, det känns att fira semester så. Ja, det är bra alternativ för de som inte har husvagn och husbil. Vi gör en massa stopp här längs med älven då. Undrar hur högt vattnet var här då när det var översvämningar höstas. Tänk dig slänten där borta, det bara regnade bara ner, bara fräs, bara fläkte ner vet du, jord och grejer. Det såg du väl på tv? Ja. Många vägar som var avstängda. Getingjävel i min öl. Helvete. Hot och hot här då. Jag borde in. Nu är vi på rätt plats i alla fall. Det är bra det att jag borde in. Jag var törstig då. Eller nu. Ja, men... Möjligt idag, men inte speciellt kallt är det ute. Nej, varmt tycker jag. Ja, det är varmt i luften är det. 27-28 grader någonting. Skulle jag tro. Gött att slippa den jävla solen någon gång också, man näsa in i läka ihop.
Ja, så här ser det ut på ställplatsen. Inte mycket folk här. Kommer en bil precis nu och där står vi. Sitt Agneta. Gotta sig med lite cider. Nu tar vi lite runda här i Trittenheim. Ska vi se vad den där orten har att bjuda på. Ja, vi tar den här gatan upp här. Ska se var vi hamnar någonstans. Mysiga hus de är här. Skifferstenbyggt. Varför är det alltid så backigt här då? En bra fråga. Det är för att de ska bränna kalorier på semestern kanske. Ja, oh, där har vi Weingut. Ska vi se om de har något där inne. Dörren ser ut att vara öppen i alla fall. Vi får se om de är öppen så här tidigt på dagen. Ja. Knack, knack. Ska vi se om det är någon som är hemma sen. Det kan ju vara stängt också. Eller så ringer man på klockan. Ser det står på skylten där. Ja, fast en skylt där. Ringklocka 2 meter till höger så ringde på den. Nu ska vi se om det kommer någon. Ja, jag ringde på klockan där men ingen som svarade så att de vill ut på sina arbeten. Det är mer kvällen de har uppe för försäljningen då. Vi återkommer. Det är 80 många meter från bilen hit. Och kanske 300 meter någonting. Ja, här är en till. Ja, det ser ut att stängt här också men man kan alltid ringa på klockan och kolla. Nu fick vi napp. Här var en hemma i alla fall. Ja, nu är vinet i glaset här och ska vi se hur det smakar. Flaskan tog bort snabbt så han inte ser vad det var för sort på den men det var ganska torr och sort den i alla fall. Trevlig plats här alla får sitta på. Helt okej. Vi sitter i skuggan. Det fanns ett litet hörn här. So I don't want to be on a photo or a film. Dofte war richtig gut so. Das überlebt der Wein bei uns nicht die 10 Jahre. Okay. Er kann froh sein, wenn er 10 Jahre überlebt. Aber wenn das passiert, ist es kein Problem, weil das hält ja locker aus. Ne? Ja, toll. Das ist halt hohe Qualität und das da passiert nichts. Qualität. Was tyckte du? Wunderbar. Jättegut. Ja. 9,50 flaskan kostar det. Ja, den här heter Schiefer Riesling, fruktig trocken. Det är uppe på druvan Trittenheimer Apotheke och den här var mycket godare än den första då, tyckte vi i alla fall. Den här var lite mer fruktig, mer smak i det. Eller hur? Det var bra. Nu ska vi testa nummer 10 på listan här och det heter så mycket som Trittenheimer. Trittenheimer Altherrschen Riesling Feinherb. Den är lite sötare då. Så vi får se. Vi fastnade för den förra också. Den första var väl torr tyckte vi. Så att vi testar den här också. Kom igen med ett betyg nu då. Var den god? Ja. Ja, bra. Gratis är gott. Ligger det flytande godiset. Ni är det dramatiskt med det bara så drar det ner 300 meter till bilen. Det är gött det. Bra det. Ja, där växer druvorna som vi köpte vin av. Trittenheimer Apotheke. Hela slänten uppe. Ja, betydligt mer bilar idag i alla fall. Och igår var det nästan tomt när vi kom hit. Men det finns massor med plats lediga. Hela gräsytan längst ner är ju ledig då. Ja, varför ställer vi oss på den sidan istället? Vi skuggar hela vägen. Ja, ja. Är man dömd så får man lida. Ska vi ut på en restaurang? Ja, vi hittar något som heter restaurang Pinocchio tror jag hette. Vi får se vad de har där. Och katten har fläkten på där inne så att det var ingen nöd på henne. Det var runt 25-26 grader i bilen nu så att nu är det kväll också så att det blir inte varmare i alla fall. Ja, man blir verkligen imponerad av de här husen här nere. Alltså, det är alltså jättefina kåkar här. Det är en hotell här, Kronen Riesling och ja, där har vi den. Bitburger, det är bra det. Ja, vi stannar till här vid en restaurang precis anslutit till ställplatsen. Då. Det var bara 100 meter att gå någonting va, men
De måtte köket öppet för 6:30 någonting, va, så att klockan är 4 någonting nu, va, så att vi orkar inte vänta, vi är hungriga nu. Vi går vidare. Ja, det är backar, så är det trappor. Bara att trycka på, bränna massa kalorier. Ja, nu har vi passerat för ett flertal restauranger här, va, men servering börjar inte för de är på timmar, vet du, så att vi är hungriga nu. Den där Pinocchio stod på halv på TripAdvisor att det skulle vara öppet och det var typ en pizzeria, så att vi får se. Det blir ju bra där, det är 200 meter kvar dit, så det tar vi. Ja, Weingutta finns det gott om, överallt. Det var att knacka på. Och en på andra sidan där med. Dricka får man göra på dagen, men fan inte äta. Vad är det för något? Ja, ett säkert kort. Pizzeria, restauranter. Öppet i alla fall. Ja, nu har vi landat här i pizzeria Pinocchio, restauranter. Vi beställer oss schnitzel, så vet man vad man får i alla fall. Så att, och en öl till. Det ska bli gott. Hungriga vi, eller? Ja. Ja. Att det är jobbigt idag. Mycket värme här. Det var ta mig fan snygga ölglas i alla fall. Åh gud vad går det ser ut. Bira. Det kommer en liten överraskning här också. Det kommer en stor tallastallrik här också. Man blir fan mätt på den här nästan ju. Detta. Det är bara att hugga i. Ja, där kommer andra in också. Det ser så bråkigt ut det heller. Det ska nog bli gott det här. Det här är gin och tonic. Gött med efterrätt. Lite gin och tonic på det här. Det är verkligen freedom living. Ah, vad gott det var. Nu är maten avnjuten här på restaurang med Pinocchio. Och det var riktigt god portion det här och sallad var riktigt fräsch alltså. Man blev nästan mätt på den. Och tomaterna de hade i salladen, de var så färska och goda och saftiga. Va? Så man kan säga att de har plockat dem från boxen av huset här och la dem på tallriken direkt alltså. Gin och tonic vi fick här på restaurang Pinocchio, det var faktiskt väldigt stark bara. Lite för stark i min smak, men kan en dropp vara för stark förresten? Det var bra tryck i den, det var det. Nu är vi mätta och belåtna, men vi är 51 euro fattigare. Ja, och det är inte bra det. Ja, väldigt religiösa är de här nere i alla fall. Varje dag klockan 12 så ringer kyrkklockan i byarna. Jag vet inte varför det är så, men ja, det är så här nere. Ja, julen är inte slut här nere än. Där hänger Santa Claus i kyrkan. Åh, det är inte många meter kvar hemma. Med full mage, vet du. Fy fan vad jobbigt att gå 400 meter. Ja, fina blomsterarrangemang då i alla fall i fönstren. Väldigt vackert. Gulligt hus då. Ett litet sagohus. Det är inte stort. Det går att bo i. Nu lämnar vi Trittenheim här och ber oss till en Weingut Jochen Clemens. Det är 15 kilometer dit, 14 minuter. Han har några platser där, kollar vi här på camperkontakt. Så att, hoppas vi leder lite av oss också. Hoppas det. Det är så varmt här. Ja. Nu närmar vi oss Jochen Clemens här och vi får se om han har ställplats här. Jo, det är en vanlig villatomt bara. Här bygger de
Där bakom tujahäcken kanske. Borde det vara. Vad tror du? Jajamensan, där står en skylt, Weingottes. Där har vi husbilsbil. Här har och färskvatten har den här också. Du har nått din destination. Ja. Bara en jävla bil. Ja, just i den vänster. Det är den som har suckat hela dagen. Ja, den tar vi. Den tar vi, ja. Ja, vi tar den första platsen där. Backar in, va? Det är tajt här, du. Vi är smarta att hitta de här smuts och ställen ändå. Det är för nära. Här kommer inte mellan med sladden igen. Nu har vi backat in här på första platsen bredvid tujahäcken här. Och vi har nog skugga hela dagen. Här står frukter bredvid på andra sidan där. Och det är bra det när det är 30 grader ute. Weingut, Jochen Clemens. Där är vi nu. Parkerat fint här på ställplatsen. Det stod en bil här innan oss, längst ner där, och så kom vi två till, har det gjort, och vi tog verkligen en bra plats här i början, precis. Vi har en skugga här på vår sida. Ja, där sitter frugan. Vi har väldigt otur med päronträ här då, va? När det kommer vindpustar och sånt, va? Så ramlar ni i päron. Så att jag har fått den inte på mig, men på bordet har det ramlat ett par stycken, och tur att det inte är kokosnötter. Det var lite ont. Här fanns lite information att få liksom ena. Om man är med i någon sån här grupp i Tyskland, jag kommer inte ihåg vad det hette nu, va? Men typ som Agriturism och Italien och French Passion i Frankrike då, va? Så kunde man ju köpa medlemskap ett år, va? Så kan man stå gratis på de här vingårdarna en natt då. Klockan 6 ska det komma någon person hit och ta betalt i alla fall. Färskvatten fanns det i anslutning till varje plats här. En kran finns det då. Slangen räcker tyvärr till vattenslangen. Det var lite väl långt bort, va? Men jag har burit med kanna här idag gjort. Så ser det ut på varje plats. Ja, här sitter frugan, har det gott. I 30 grader under markisen och skugga och päronträtt. Jag parkerar lite för nära den här tujahäcken här för att när jag skulle fylla på vatten här, va? Satan vad vassa de här växterna var där. De stack gott i kroppen som svärd ungefär när man gick förbi det. Ja, toatömning har ordnat här perfekt med en liten galler i marken som man lyfter upp. Och så en slang där till toavattnet då. Ja, i Tyskland är det solpaneler på nästan alla tak här nere. Och sett. Gamla som nya villor, vet du. De har fått bra statliga bidrag till det. Ja, nu får vi se om det är någon vinprovning där borta klockan 6. Vi står ju på klockan i alla fall så att vi chansar att gå bort här nu. Ja, här var det en fin och lummig trädgård i alla fall. Gud, vackert. Ja. Vi går in där. Ska se om vi blir väl mottagna. Ja, süß. Vad ska du där i mitten? Testa nu då. Ska vi se hur det smakar. Ja, det är den lyckliga vin. Den kan jag dir dann auch nur den empfehlen. Ja, lyckliga stang, erstmal. Mhm. Och betyget är... Das ist jetzt der, ja. Und der ist jetzt ein... Ja. Das ist ein Feinherber, ja. Ja, das mag er, ja. Ja, okay. Gratis ist gott. Sju. Då ska jag testa det också, det så är det en sjua. Ja, då testar vi nästa sort här nu och vi får se. Det var väldigt gott och gott faktiskt. Vilken smak det är här på vinen alltså. Ja, nu ska jag testa någonting som är sötare med socker i. Det är inte söt nog, så jag får ta lite mer socker i. Det här får vi se hur det smakar. Åh, det var väldigt gott terrassvin i alla fall. Du kommer att drömma om den alltså. Den är riktigt god. Mm. Ha? Vilken smile. Den har 10 poäng. Så här ser det ut i vinprovningen. Ha? Lite lokal här och det är naturlig AC här inne. Det är stenhus och det är kallt här inne. Fast det är nästan 25-30 ute.
Ja, hon fick sticka iväg till källaren här och hämta våran flaska vi ska ikväll då, en kall flaska då. Och resten av flaskorna får vi imorgon då, när Jochen är här då. Och hon tog med sig hela kassaapparaten och armen och gick. Det var ganska roligt faktiskt. Ser vi så jädras kriminella ut. Ja, nu har vi en flaska här från källaren och den ska vi öppna och testa. Det är gött det. Då häller vi upp. Ja, det ska vara lika, annars blir det bråk. Nej, vi är inte sådana. Jag brukar förlora. Nu avbjuder vi den här sista flaskan här ikväll och det ska bli väldigt gott, för det var riktigt gott det här vinet. Gud vad gott det var. Jag vet inte vad den tog. Det är gott. Vi syns imorgon. Vi ses imorgon.